Staden Adana, under det osmanska rikets mörkaste dagar, började den tragedi som skulle bli känd som mordet på det armeniska folket. Det armeniska folket utsattes för svält, tortyr och utplåning. Deras hem brändes ner till grunden. Deras kvinnor skändades och torterades. Deras barn såldes eller dödades inför deras ögon. Hela familjer utplånades. De fängslades, anklagades och dömdes till döden för att de vågade kalla sig kristna. Deras brott var tron på Jesus Kristus som dog för deras synder. År 1915 slaktades 1,5 miljon armenier hänsynslöst för att de vägrade ge upp sin kristna tro. Obönhörligt och obestraffade iscensatte de ansvariga för massakern i Adana det fruktansvärda mordet på hela det armeniska folket. Detta är deras historia. Även om världen skulle glömma, skulle Gud minnas deras lidande. Aldrig mera skulle de hungra eller törsta. Ty Guds enfödde son,
Jesus Kristus, deras herde, skulle leda dem till källor med friskt, levande vatten. Och Gud skulle torka alla deras tårar. De skulle omringa Guds tron och sjunga till den allsmäktige jag är. Värdigt är lammet som var, är och för alltid ska vara.